säga till alla lyssnare. Ja, sa telefonen och ringde på en gång. Välkommen in här. Ja, hej, det är Alvar som ringer nu. Oj, kom. Nej, hej på dig, Alvar. Kom du fram? Jo, alltså jag hörde den här Alvar, det är ju henne som kom direkt, ja. Alvar, får jag fråga dig, inte fråga bara. Ja. Har du skickat ett vykort till oss? Nej, det har jag inte. Nej. Nej, det var, jag fick ett vykort, förstår du. Så det stod Alvar tittar på dem, och jag trodde att det var Alvar som tittar på framsidan på kortet, alltså att du hade sett det. Nej, det är väl någon som har skojat och försökt. Det var från det stod det ligger inte där vykortet här längre. På kopiatorn. Där ligger det, där det stod, det var från Knivsta. Ja. Nej, det där stämmer inte. Nej, det är väl någon som har tagit emot något, vet du, för att vilseleda. Exakt. Ja. Ja. Vilseleda. Vad hade du jo, vad jag ville nu framföra här, alltså som också är mycket väsentligt, vet du, alltså i vårt land Sverige här är det många under årens lopp, och det pågår fortfarande, som har blivit och blir förföljda oskyldigt utav ansvariga och myndigheter och byråkrater och allting, och de bygger vidare på tragedier, och detta skapar ju också ett oerhört hat emot politikerna och byråkraterna, alltså ett hat som blir bestående, och att dessa inte kan tänka längre än näsan räcker och för att ta reda på orsakerna och ställa till rätta situationerna. Det må man säga att när de inte gör det, så är det inte undra på att folk frågar sig om de har några hjärnceller i skallen eller inte. För hade de haft det, så hade de ju tagit reda på sammanhangen och sett till att det hade blivit en balans i samhället. Men det har de ju underlåtit sig att göra. Men rösta bort de där packen, ja, som vi har. Ja, alltså du vet, när de inte kan förbättra sig och uppföra sig som normala människor, de som har ansvaret, då är vi ju helt enkelt tvunget att alltså rösta bort dem, för att få vårt vettiga alternativ gällande. Parasiter ska bekämpas, vet du. Ja, till varje pris. Alltså jag har tog upp det här nu för att det finns flera utav våra lyssnare som känner igen det jag nu säger, och efter mitt samtal så kan ju de komma in och bygga vidare på det temat. Ja. Och du vet, alltså de kan ju inte säga att det här är något välfärdssamhälle när folk inte får leva i lugn och ro och ska jämt och ständigt bli attackerade utan orsak i tid och otid, genom att de inte tar rätt på sammanhangen, utan bara bygger vidare från den ena tragiska grunden till den andra. Och just detta har ju också inverkat att det har blivit fruktansvärt hat emot dem. Och de har ju byggt upp ett sånt kraftigt hat emot sig själva att de kommer att få det väldigt jobbigt att ställa till rätta det. Om de förhoppningsvis vaknar upp över sina egna galna handlingar. Vi måste minska byråkraternas makt. Ja visst, du vet, som det nu är så bör vi ju helst av allt ta bort 60% utav byråkratstyret, därför att de har ju missbrukat det hela och använt det på ett negativt sätt. Alltså, de är helt enkelt överflödiga, och de har ju sett många sammanhang på att de är, för det räcker med 40 som är kvar för att få en jämn balans och förbättrad ekonomisk situation. För alltså, Sverige sparar ju flera miljoner på en sån åtgärd. Det är klart. Därför att när de använder sina arbeten som de nu gör och slösar med våra skattemedel och förstör mer än att de ska vara till för att göra nytta, så är det ju befogat med den åtgärden.
Jag läste upp i Fagersta skulle ju kommunen spara pengar, men ändå var det en 4-5 politiker som åkte till Island och varje gubbe kostade 9000 kronor i sammanlagt med hotellkostnader och flyget och alltihopa. Ja, visst. Det är en skandal. Det är, ja visst. Du vet, de har skapat så mycket skandaler så att hela landet har ju drunknat i skandaler, alltså är som en ocean. Slår man ihop alla kända och okända skandaler och all förstörelse de måste ha kommit, så går det ju till världshistorien, alltså alla vidriga skandaler. Och de har ju skrytit och sagt hur fantastiskt Sverige är, men det enda Sverige är fantastiskt i själva verket, det är ju att förstöra den enskilde individen. Men alltså, de menar på att den är fantastisk när de hjälper utomstående och förstör sitt eget folk. Men det vet vi att den rätta sanningen kommer aldrig fram, utan det ska förfinas allt vilja de har. Utplåna mänskliga varelsen och ersätta den med massan. Ja. Det var ju en som definierade kommunismen sådan en gång i tiden. Ja, just socialismens, precis. Alltså inte den nationella socialismen, men det är en annan femma. Ja, just kanske. Precis. Exakt. Ja, du Alvar, det är mycket, mycket med detta. Ja. Jag tyckte om du hörde från början, jag berättade här om den här kommunalpolitiken här, var en från V och en från Miljöpartiet, som skulle åka titta på en kollektiv, jag tror var ett stall någonstans där för tunnelbanan. Och de tog limousin dit, statens limousin, istället för att ta kollektivtrafiken, men de måste väl ha gått till de där stallarna. Annars kunde inte trafiken komma dit. Rösta bort de där. Tycker de sådana? Ja, absolut. Som talar om, värnar om miljön, va? Och sen så tar de, så åker de stadens limousin, va? Mm. Ja, det är så typiskt så. Alltså de ska alltid stolta och stödiga som de är, och lyxigt, och de har arbetat på sånt negativt sätt så de inte är värda en saltet till gröten en gång. Och ändå åker de väl gratis, va, på kollektivtrafiken? Ja, visst, terrorister ska alltid utmärka sig och åka gratis. Har bra betalt för att de har förstört sig in i helsike mycket. Och det skulle inte alls förvåna mig om det skulle bli så galet i det här landet att de som har förstört mest av alla får Nobelpriset. Man kan vänta vad som helst av de här galningarna. Du, det finns väl andra just i världen som har fått Nobelpriset för att de har riktigt förstört. Ja, just och ljugit det. Och hycklat. Ja, just nu det. Tänker jag inte på Gorbachev, det finns andra utvärlden. Ja, då. Och samma sak kan vi alltså vänta här med. Ja. Det är för att de följer den trenden, och då får man räkna med det. Ja, det är bedrövligt. Ja. Alltså, ta efter skandaler, och sen så när de har debatt på tvn så då förfinar de allting. Och så nu har man ju sett när det närmar sig valet vad de fjäskar och snackar fint. Men ingenting av vad de har sagt och säger stämmer med det verkliga förhållandet. Nej, men... och alltså i landet, alltså vad det beträffar folks levnadssituation. Det stämmer inte. Men du vet, det kan de har ingen täckning för det de kommer med. Det här programmet som var den här EG-debatten, det var ju hon som var tillsammans med bonden där, som är bondefamiljen. Det var en kvinna där som talade och ville ta upp lite grann om arbetskraftsinvandringen. Vad det skulle bli för men för bonderörelsen. Nej, det tar vi inte här. Det skulle det fanns inte program för, va? Nej, just. Men sen när den här riktiga rögardisten där, han såg ut som en riktig återuppväxt från 68-köret. Med skägg och... Ja, han var verkligen, ja, skägg kan man ha i för sig utan att vara så. Men när han började tala om SOS-rasismen och alltihopa och så, ja, just det. Då var det då gick och pratade om ett, och den ena överträffade den andra, Folkpartiet här. Han var så oj. Ja, du vet, galningarna överträffar varandra i galenskaper. Det är därför de håller på som de gör. Man kan ju fundera, vet, när man ser de där idioterna. Vem just fan det som går på dem? Det är jubelidioter.
Ja, nej, men så är det, va? Ja, men folk går på det här med Ny Demokrati med Bert Karlsson. Han får väl i och för sig, man ska inte bekämpa nya, alltså de har ju sitt problem också, men man blir ju konfunderad när Bert Karlsson snackar om att slopa lapplisen och sen har han egna lapplisor på Sommarland, alltså lappa bilarna på de som åker runt där. Titta på hans sevärdheter. Dubbelmoral. Ja, jag, som hinderkande. Ja. Det är så typiskt. Och du vet, nu är det bra bedrivet att de ska avveckla bort jordbruk och allting. Alltså, ja, alltså vill man då säga det att ett land utan försörjning, hur ska den klara sig i en krigssituation? För det kan ju inte för det här med EG-kommissionen att det kan bli något kärp på linjen och då och sen spricker hela ballongen för dem. Och då är det ju kört. Och så förbjuder de snuset också. Ja, det vet jag om. Ja, jag tänkte. Man skulle visst klara sig. Ja, det vet jag om. Ja, det är en hård fråga där, så du vet vad du ska rösta om det blir folkomröstning om EG. Jajamän, det är klart. Jaha, ja. Nej, jag tänkte jag skulle föra in det, alltså debatten på hur de behandlar sitt eget folk, alltså, och efter mig så kan du ringa in någon som kan fortsätta på temat, för alla aspekter måste ju belysas i grunden så här före valet, så att de vet verkligen orsaken till varför vi vill ha en normal ordning här som vi inte har haft på länge nu. Nej. Det är lite upp och nervänt. Ja, Rösta på Svensk Samling. Du får rösta på Svensk Samling. Eller? Ja, men det är klart att jag är medarbetare i det här. Så att det är en helt naturlig sak. Nåväl, då får vi se om det kommer någon som hänger på det här då. Ja, det var det jag tänkte på. 20:04 i klockan. Ja. Så när alltså, just det. De börjar få veta att det har ju pågått i många år. Alltså... Och det här hemliga följelse. Ja. Ja, av sitt eget folk. Ja, just det. Men det är klart att alltså, de hjälper utomstående och så sen förföljer sitt eget folk och glömmer bort dem. Det är inte undra på att det är inre stridigheter i landet. Och sen parasiterar de på våra pengar. Just det, alltså slösar med våra skattemedel och använder det till sådana här saker som jag sagt. Plus allt annat. Så säger de att de inte kan uttala sig i enskilda fall. Nej, just det. Alltså, det säger de enbart av den anledningen att de vill inte beröra det. Eftersom att de har förstört så mycket i enskilda fall. Det är därför de kommer med dessa uttalanden. Ja. Och det bevisar ju vilka terrorister de är. Ja, då så är det ju. Rösta bort dem bara den 15 september och välj Svensk Samling. Svensk Samling. Just, precis. Det är det enda som hjälper. Svenskarna måste samla sig till en kraftfull manifestation för att sparka ner terroristerna i sopcontainern. Mm. Vi får en nationell styre i detta land och inte något höger nationellt styre. Många riskerna är ju ofta överhängande. Ja, tyvärr är det. Eftersom högern stöder ju ofta genom ekonomiska bidrag de mest högerställda nationella grupperna. Så det finns ju, det är en väldigt fara i risken där. Ja, och då kan vi få dödsstraff och hela koket på halsen. Så då får vi sjunga Du gamla, du fria och sen sola oss bland björkarna medan de hugger huvud av folk på Sergels torg. Mm. Det är ju härligt. Nej, ja. Så vill vi inte ha det. Nej, absolut inte, jag instämmer. Nej, rakt fram ska vi gå, inte till vänster och inte till höger. Nej, en rak linje mot ett verkligt folkhem där de som har ansvaret ska tjäna folket och inte härska över folket och vara diktatorer som de nu är. Vi ska tydligen gå med i EG nu på en gång och sen ska vi ha folkomröstning efteråt. Ja, helt galet. Eller hur det nu blir. Ja, det är sinnessjukt. Det är sinnessjukt. Ja, det är Orwells 84. De har väldigt bråttom också att komma in i EG. Ja, de har så bråttom att dela med sig med det som finns utav utallade välfärden. Ja. Okej.
Ja, okay. Vi får väl säga så då. Så du ska tack. Hur, Jolan. Du ska tack. Ja. Det var tack ska du ha, hej. Ja, hej. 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 Hej.